Hej, Elsa här från Elsas bokhylla. Jag är äntligen tillbaka från sommarlovet, eller vad man ska säga, semestrarna. En vecka senare än planerat. Jag hade tänkt att vara tillbaka redan förra veckan. Men livet, stuff and things, och här är vi nu. Jag tänkte såklart börja med min vanliga egna boktag som jag gör. Som heter typ sommarens bästa, sämsta och allt däremellan. Där jag försöker på något sätt sammanfatta min sommarläsning för er. Semesterläsning, hur det har gått. Det är ungefär 8 frågor, så jag tänker att vi kör igång med en gång. Sommarens bästa. Jag har läst en hel del bra frågor. En hel del bra böcker den här sommaren faktiskt. Otroliga bra läsupplevelser. Och en del dåliga. Men den bästa, måste flytta på mig lite grann. Den bästa är, vad heter det nu då? A very large expanse of sea. Jag vet inte varför jag inte kan komma ihåg det. Av Tahereh Mafi. Här har ni den. Jag lyssnade på den. Det var väl... Var det augustis läsning? Slumpen. Jag tror det var augusti som... augusti. Slumpen, augusti valde slumpen den här. Och jag tyckte den var helt fantastisk. En fullpoängare. För att den är så träffsäker. Här får vi följa med en tjej. Vad heter hon nu då? Nu kommer jag inte ihåg, såklart. Vi befinner oss 2002. Det här är typ 1 år efter 11 september-attacken. Synen på muslimer och kvinnor och tjejer som har hijab, som våran huvudkaraktär har i den här boken, är liksom... Det är hårt, det är tufft liksom. Och vi får följa med henne. Hon går på gymnasiet och håller sig för sig själv. Hon håller sig för sig själv för att hon har inga bra upplevelser av folk och lärare omkring sig. Med rasism och kommentarer om hennes hijab. En dag så träffar hon Ocean. En amerikansk kille, en vit kille, som... De hittar varandra och allting liksom förändras för henne. Jag ska inte säga att det här är en romance, även om det finns romance-inslag. Men det jag tyckte var bäst om är alla de här träffsäkra, som jag sa, scenerna som känns otroligt trovärdiga. Alltså alla karaktärer känns trovärdiga. Jag köper allt. Och det är ganska ångestfyllt också att läsa, för att det är väldigt hårda ord som utvecklas ibland. Men också handlar det om karaktärsutveckling. Vår huvudkaraktär växer så mycket tillsammans med sina kompisar och familj omkring henne. Jag ska inte prata så jättemycket om henne, för jag har ju pratat just jättemycket. Jag kommer på att jag har faktiskt gjort en läsvlogg av den här. Så jag länkar den i beskrivningen, så vet ni mer vad jag tycker om den här boken. Den var fantastisk i alla fall. Sommarens sämsta. Jag har 2 stycken faktiskt. Först tänkte jag skriva upp Romanov av Nadine Brandes, kanske uttalar det. Det här var slumpen för juli kanske. Jag blev besviken på det, för det här är en retelling eller en slags magisk fantasy-berättelse om de sista Romanov i familjen Romanov. Anastasia, det är en magisk formel, men det här föll platt. Det funkade inte alls för mig. Den var liksom, det hände ingenting. Och när det väl hände någonting så gjorde det att det blev intressant, så föll det, för det blev liksom ingenting, hon höll inte fast i det här spännande. Så jag tycker den var ganska tråkig och seg. Men den som jag tycker faktiskt förtjänar att bli sommarens absolut sämsta. Jag ska inte prata så mycket om den. Och det är faktiskt The Family Game av Catherine Steadman. Den här är med i min läsvlogg bokutmaning, där jag tar mig igenom alla Goodreads Choice Award-nomineringarna för kategorin Mystery Thriller. Och den här är med, och jag håller på att klippa i den läsvloggen. Jag rantar jättemycket. Jag tyckte inte om den här. Vill ni höra hur mycket jag verkligen inte tyckte om den här, så länkar jag, när den är klar så länkar jag den i beskrivningen nedan här. Den var dålig på alla sätt och vis. Ingenting var trovärdigt, ingenting var logiskt, väldigt dålig skribent, storymässigt funkar inte, karaktärmässigt funkar inte, ingenting funkade för mig. Och fy fan, nej. Ursäkta. Sommarens överraskning.
Okej, i somras så gick vi till biblioteket med pojkarna. Jag och pojkarna gick för vi skulle låna lite böcker, vi skulle hänga lite där. Och så de stod där och letade efter böcker och då passade jag också på lite strosa runt. Och då hittade jag Thornhill av Sam, hette hon så? Pam Smith, Thornhill. Och tänkte, oj, den här har jag just, för några år sedan såg jag den här överallt och alla älskade den. Jag tar hem den så får vi se om jag hinner läsa den. Jag började bläddra i den och var fast. Jag hade inga förväntningar på den här alls. Jag visste liksom inte vad jag skulle tycka mer än att den var populär och folk gillade den. Det här är 2 berättelser parallellt, nutid och dåtid. Vi får följa med en tjej som bor mitt emot ett förfallet hus som har varit en föräldralös flickskola kanske, så för flickskola för föräldralösa barn, något sånt där. Och vi får följa med den här tjejen som blickar ut och tittar på det här huset och finner det väldigt, väldigt fascinerande. Samtidigt får vi också följa med dåtid när det här huset då, Thornhill som det hette, fanns liksom. Och en flicka där och vad som hände. Ena berättelsen är skriven i liksom textform så att säga, att man får läsa. Och den andra berättelsen är serieroman. Alltså så att det var bilder, det står inga texter. Och det är en sån fascinerande blandning. Och den är så bra. Bilderna tillsammans med texten, tillsammans med själva berättelsen. Otroligt mörk, jättejobbig, men så fascinerande och spännande. Jag tyckte den här var... Det var jättebra, jag slukade den. Jag tyckte den var så bra som alla tyckte att den är. Jag tycker att den förtjänar hypen, den var jättebra. Det gick väldigt fort att läsa den för att vissa sidor var ju bara bild. Men det var jag tyckte den var. Så jag blev så överraskad över att jag tyckte om den så mycket som jag gjorde. För att det var bara, jag tar med mig den här så får vi se. Så det blev en härlig överraskning. Sommarens besvikelse. Jag hade ganska höga förväntningar. Jag åkte till Sydkorea och läste Kärlek i Seoul av Sang Young Park. Och det här är, får vi följa med en huvudkaraktären, en ung man, homosexuell man som då ska navigera i Seoul, storstadens kärleksliv. Och det är ett perspektiv som inte syns så jättemycket och hörs så mycket, speciellt inte från Sydkorea som är väldigt konservativt. Det fanns så mycket potential. Det kunde ha blivit en Sex and the City-känsla. Men jag tror att de försöker sälja in den som en sån. Men det var inte så. Jag vet inte om det är översättningen. Jag vet inte om det är språket. Jag vet inte om det är karaktärerna. Det är någonting som... Jag trodde att jag skulle gilla den mycket mer än vad jag gjorde. Den är inte dålig. Jag skulle faktiskt rekommendera att man läser den ändå. För man får ju insyn i en karaktär som sällan hörs i litteraturen, speciellt från den delen av världen. Så jag tycker absolut att den är värd att läsa. Men den är en seg kanske. Det är någonting som inte faller mig i smaken helt enkelt. Så det blev en besvikelse för att jag trodde att jag skulle gilla den mycket mer än vad jag gjorde. Och så kolla vad snygg den är. Hur kan den inte vara bra, tänker man? Sommarens världslitteratur. Och hörni, jag har rest i sommar. Jag har varit i Kamerun. Jag har varit i Senegal. Jag har varit i Seoul, Sydkorea. Jag har varit i... Vad har jag varit mer i? Vietnam har jag varit med. Jag har rest mycket, verkligen mycket. En bok som jag måste få prata om och som jag verkligen tyckte var fantastisk. Det är Tålamod av... Nu vet inte jag hur man uttalar hennes namn. Jaili Amadou Amal, kanske. Ni ser den här i alla fall. Wow, här har vi 3 stycken kvinnor. Vars livsöde liksom går ihop. Alla... styrs av män i Kamerun. Vi befinner oss i Afrika, Kamerun. Och det är så hjärtskärande, det är så bra. Det här är männens värld och kvinnorna bara lever i den. Och de här 3 kvinnorna som vi får följa med försöker navigera i det här, försöker överleva på sitt sätt. De har liksom de hanterar den situationen de befinner sig i på olika sätt, alla 3. Och man får läsa om dem liksom. Wow, vilken läsupplevelse, för att det var så smärtsamt
Så smärtsamt att läsa samtidigt som det är en så sjukt viktig bok och så välskriven. Wow, det var musik med öron när jag läste den liksom, verkligen. Det var härligt att lyssna på varenda, jag tror att jag lyssnade på den. Det var så fantastiskt språk, en tunnis så det går ganska fort att läsa den. Nej, men det här var riktigt bra, hörni. Det här var så en viktig berättelse och så spännande helt enkelt. Och få se i en värld som också så här inte hörs så mycket om. Jag tyckte det var jättebra och det här tycker jag alla ska läsa den här boken verkligen. Sommarens chock. Okej, det här är en positivt chock. För det brukar ju vara, ibland när den här frågan kommer upp, då är det oftast, jag vet inte, är det positiv chock eller negativ chock? I det här fallet är det en sån positiv chock. Det här, jag har läst den här, jag måste bara visa. The Weight of Blood av Tiffany D. Jackson. Det här är en retelling av klassikern Carrie av Stephen King, hans debutroman, ni vet. Du vet den här Carrie som har telekinesiska krafter som kan flytta på saker med sin tankekraft och blir mobbad och allting slutar i blodbad. Det här är samma sak, men i det här fallet så får vi följa med Maddie. Ja, det är det väl. Maddie har en hemlighet, hon är biracial, alltså hon är mix. Hennes pappa är vit, hennes mamma är svart. Men hon har hela livet kunnat gå som vit. Alltså folk tror att hon är vit. Men en dag så får folk reda på att hon faktiskt har afroamerikansk blod i sig. Och det här eskalerar, för det är absolut inte liksom, det är, hur har hon kunnat ljuga för de här vita att hon är en av dem fast hon inte är det. Det är liksom på den nivån. Här genomsyras det av mycket rasism. Det är väldigt samhällskritisk. Tar fram den här rasismen som finns mellan vita och svarta. Eller rasism som finns mellan. Rasismen mot afroamerikaner. That's it. Den kommer fram otroligt väl. Har hon bakat in de här otroligt obehagliga tankarna som finns. Såklart så slutar det också i blodbad. Det som gjorde att jag blev en sån chock var hur mörk den var. Men chocken också är att hur fantastiskt hon tog Carrie och gjorde det till sitt. Den här är bättre än originalet. Så pass. Otroligt välskriven. Älskar det här samhällskritiska touchen hon har. Hur hon får med det här rasismen och man får utstå som afroamerikan. Och vad mycket det kostar en. Och wow. Och jag älskade det som gjorde att det var en så bra läsupplevelse var att jag läste om Carrie som en tunnis. Jag läste om den och exakt efter att jag har läst ut den så påbörjade den här. Så att jag fick liksom en väldigt, jag kunde verkligen jämföra dem väldigt, väldigt väl i och med att jag läste om Carrie. Jag tyckte det blev som läsupplevelsen höjdes verkligen. Jag tyckte den här var fantastiskt bra. Det enda jag skulle vilja klaga på med den här är kärlekshistorien som jag upplevde. Jag tror inte den kändes inte trovärdig. Men som sagt, när det kommer till kärlekshistorier och romance så kanske ni inte ska lyssna på mig för jag är så anti dem. Men jag tycker faktiskt inte att den funkade här. Det gjorde faktiskt inte det. I'm sorry. Sommarens hyllvärmare. I sommar så läste jag en hel del hyllvärmare, men jag satsade mest på jag satsade mycket på förebyggande. Så jag läste ganska många böcker som jag köpte i år, vilket gör att de inte kommer hamna i nästa års damm av. Så mycket förebyggande, men jag hann med en hel del hyllvärmare också. Bland annat den här trilogin, The Ark of Sith av Neil Shusterman. Jag har hela en skitsnygg box här. Jag läste hela den här. I den här så får vi, i den här dystopiska utopi / dystopi så har människan besegrat döden. Och enda sättet att liksom hålla befolkningen i schack, eller man ska säga att man inte blir för många människor, är att man har skapat en skola för Sith, alltså för liemän. Och då får vi följa med en tjej och en kille som då går i den här skolan för att bli liemän, för att sen få rätten att faktiskt avsluta människors liv trots att man faktiskt har besegrat döden. Men man måste ju hålla befolkningen i schack liksom.
fantastiskt bra. Ettan var jättemycket bättre. Jag tyckte serien är fantastiskt bra helt enkelt. Jag tycker den är jättebra. Politisk, intressant, mycket AI som är väldigt på tapeten här. Jag är jätteglad att jag läste den här för att jag har för mig att det här ska bli en serie också som jag längtar efter. Nej men det här var riktigt bra, otroligt snygg, fantastiska karaktärer. Sista boken är den svagaste men det brukar bli så. Annars, nej men det här var jättebra. Sommarens nya böcker. Okej, 5 nya blev det. Ja, det blev så. Jag åkte med jobbet till Rotterdam i augusti. Och där så har jag en tradition att när jag åker utomlands, eller när jag åker på semester, inte utomlands, när jag åker på semester så får jag faktiskt köpa böcker. Och då köpte jag 3 stycken böcker. En som jag har sett lite här och där och som jag är nyfiken på, och 2 som är helt chansningar verkligen. Vi börjar med den som jag har sett lite här och där. Det är The Accident Season av Moira Fowley Dowley. Heter hon Fowley Dowley? Doyle. Fowley Dowley. Fowley Doyle. Fowley Doyle. Förlåt, det var Fowley Dowley. Jag vet inte var jag fick det ifrån. Strunt samma, vi försöker koncentrera oss på den här boken. Det enda jag vet om den här boken är att The Accident Season händer typ samma tid varje år. Där folk typ får massa olyckor. Och vi får följa med 17-åriga Cara som då börjar gräva i det här. Typ, något sånt där. Jag vet inte, men jag har sett den här lite överallt. Och jag har varit nyfiken och den är tunnig. Så att jag tänker att den här vill jag liksom, ja, jag är nyfiken på den. Så jag köpte den. Och sen så blev jag nyfiken på en annan bok på grund av omslaget såklart. Och när jag läste baksidan verkar den jättespännande. Jag pratar om The Good Luck Girls av Charlotte Nicole Davis. Så snygg är den också. Ser den så här glittrar lite sådär. Så den är väldigt snygg. Jag tror att det här är lite häxor. Jag vet inte så mycket om vad det här är faktiskt. Jag ska vara ärlig. Men jag tror att det handlar om lite häxor. Sen vet jag inte. Ni vet ju hur jag är. Jag läser baksidan, jag glömmer bort. Jag läste ju inte grundligt. Utan jag bara, ja det låter bra och sådär. Så den här tyckte jag så var den så snygg. Och jag tror att det här är en del av serien. Men jag är inte säker. Men jag tyckte den här var så snygg så den fick följa med hem. Och den verkade intressant. Häxor. Afroamerikanska häxor också. Sen har vi en bok. Jag tänkte en bok som jag köpte för jag tyckte den var så himla snygg. Men också för att jag tycker den verkar så himla bra. Och jag är lite inne i sån här boken nu. För den här Remarkable Creatures. Den här, ni vet, den här boken om bläckfisken och städerskan och jag vet inte vad. Jag håller på att lyssna på den just nu. Och jag har bara hört bra saker om den. Och jag känner att den boken vill jag verkligen läsa. Så jag ville köpa den. Men de hade bara en så ful utgåva. Så jag bara, nej men det vill jag inte ha den. Men då såg jag en annan bok som jag först trodde var den. För att den ser ut så här. Bläckfisk. The Mountain in the Sea. Så jag först trodde att det var den boken då. Men det här var inte den. Det här är en sci-fi. Det är en marinbiolog. Alltså hur kan jag inte ta en bok om en marinbiolog? Jag kan inte bara låta den vara kvar. Jag måste ju ta hem den såklart. I alla fall, det är någon marinbiolog. Det är någon octopus, vad heter de? Bläckfisk. Det är vatten, havet. Jag måste läsa, jag måste ha den. Kolla, den är så rosa och snygg. Det här gula och rosa passar så snyggt ihop. Och jag har inte hört den och sett den någon annanstans. Har ni gjort det? Jag har inte gjort det. Jag tycker det var så kul. Det skulle vara kul att ha någon bok som inte alla pratar om. Men jag tyckte den här verkar så spännande. Så sjukt spännande. Så den här kommer jag definitivt läsa väldigt, väldigt snart. Kanske direkt efter den här Remarkable Creatures. Bara för att vara kvar med bläckfiskar. De 3 böckerna köpte jag när jag var i Rotterdam. Sen har jag köpt, eller den här boken ska vi se. Den här var second hand. Färskvatten till blommorna. Det är också en sån här bok, ganska tjock, som jag har sett överallt och folk älskar den. Den är väl nominerad till årets bok också. Verkade spännande, nu kommer jag inte ihåg vad den hette. Violette lever hon är kyrkogårdsväktare. Folk kommer väl till henne, jag vet inte, jag har bara hört väldigt bra. Och min syster säger att den här är jättebra. Så det fick följa med hem och så var det billigt för att det var second hand. Så jag kunde inte låta bli. Sen har vi den här. Amor Towels. Vad heter den?
Artights-reglerna. Så står det: Sex and the City och Breakfast på Tiffany's är 2 uppenbara referenser till den här roligt skrivna, lätt beroendeframkallande historien. Jag ska vara ärlig, jag vet inte vad den här handlar om, jag har ingen aning. Men det är Amor Towles och det är han som har skrivit En gentleman i Moskva som jag älskar. Så den fick följa med hem, också second hand. Så ja, så då. Nu är jag äntligen tillbaka och då har jag försökt sammanfatta sommarens läsning. Jag är såklart jättenyfiken på hur era sommar har varit. Har ni fått ett par häftiga läsupplevelser? Jag har fått jättebra läsupplevelser verkligen. Prata med mig i kommentarsfälten så hörs vi där och vi syns faktiskt nästa vecka, jag lovar.